Dags att bära hem min soptunna. Eller min toalett då. Bananas. Bananas! Hej, är det någon som behöver min hjälp här? Du, ska inte gå och äta middag på vägen? Okej, visst. Jag tar med min toalett. Idag blir det bajskorvar. Du, jag är ledsen. Nej, det står kvar. Tre timmar senare. Nu ska jag bära tillbaka min toalett. Hej. Hej, vad gör du? Nej, det där var inte schysst. Va? Jag är en polis. Okej. Du blir arresterad. Vad får du? Jag håller ögat på dig. Ja, min toalett. Jag spolas ner toaletten!